Gårdagens inlägg om en börskorrektion baserat på högre räntor väckte en stor diskussion. Det är ju alltid jättekul. Många undrar hur jag tänker kring vår portfölj i en sån situation. Jag nämnde ju lite i inlägget på bloggen, men lite till då. Tre snabba om det. För det första, guld. Det var många som tog upp det som någon sorts skyddsreaktion och skyddsinvestering om det skulle vara på gång en börsnedgång. Ja, jag skulle säga att det inte är den typen av börsnedgång riktigt. För guld skulle kunna tjäna på om man fick en ökad risk-off. Alltså en flykt från risk. Men det är inte riktigt det vi ser nu, utan snarare till frågasättande av aktiepriserna. Dessutom så missgynnas guld av att dollarn blir dyrare och att räntorna blir högre eftersom man då får en bättre alternativ investering jämfört med den icke-avkastande ädla metallen. Så nej, det skulle jag inte säga riktigt att det är läge för guld. Olja då? Alltså oljan sitter fast i sin egen överutbud och det såg ut som det skulle kunna lätta där med lite press på amerikanska oljeproducenter och sen lite diskussioner om att frysa utbudet, vilket då återuppväcktes nyligen av Ryssland. Men än så länge ser man inte så mycket av det där, och med en väntan på att Iran är färdig med sin utbudsökning så och i så fall så får man nog räkna med att en starkare dollar snarare trycker på oljepriset neråt. Så man letar vidare, var ska man kunna hitta någon som faktiskt gynnas av en starkare dollar? Ja, men det är ju Stockholmsbörsen. Här kan man ju tänka sig att om det nu är så att vi fortfarande har en risk-on-situation, det vill säga att vi tror på ekonomin men vi tror också att räntorna stiger. Mycket viktig premiss där, för det kan ju också vara en inflation utan tillväxt. Men om vi tror det, då kanske Stockholmsbörsen inte ser så pjåkig ut. Den och övriga europeiska börser har jag faktiskt inte tänkt med. Så att, ja, kanske. Inte på kort sikt, men det är i alla fall något som är intressant att följa. Vad vill ni säga framöver? Tyck till och gilla.